Zombie apocalypse. God morgon, välkommen till veckans Risen. Som förra året, denna veckan, så blev det inte som vanligt. Jag är på semester, så jag har ingen våg. Men om jag skulle gissa så tar förra veckans vikt och så lägg på 7 kilo. Alltså denna veckan har gått i dödssyndernas tecken. Och utan egentligen njutning. Det är mer bara att trycka ut. Vilket resulterat i att min mage är inte speciellt bra alls. Men, så är livet. Men det har varit en bra vecka. Jag tänker bara inte gå igenom det här. Ni får helt enkelt kolla in video. Vi har lagt upp video varje dag om hela semestern. Så inte lönt jag det. Veckan framåt ser ut så bara att det är dags att börja jobba igen. Och det är dags att ta tag i shiz igen. Ta tag i träningen igen. Hoppa på den igen på söndag i planen. Så att mer uppdatering följer i nästa veckas video. Så ni får en bra dag. En fin helg. Och var redo med oss här. Ta hand om er. Sprid kärlek. Puss, kram. Hej.